Så här kan det se ut när du loggar in på Canvas. Här ute i kanten har du Canvas huvudmeny. Högst upp står det konto och här hittar du till exempel inställningarna för aviseringar, din profil där du kan ställa in en profilbild och andra inställningar. Direkt under står det översikt och det är den sidan som visas här som jag snart ska prata lite mer om. Här hittar du kurser och här har du överst de kurser du har valt som favoritkurser och här nere hittar du alla kurser du har tillgång till. Grupper har du bara ifall du är student i någon kurs och i den kursen är medlem i en grupp. I kalendern kan du välja att se kalender för alla kurser som du har tillgång till och du kan tända och släcka här för att se olika kurser. Och här syns till exempel saker som är inlagda direkt i kalendern men också när inlämningsuppgifter i kursen ligger. I inkorgen hittar du dina personliga meddelanden och du kan också skicka ett meddelande. På Canvas Commons kan lärare dela med sig av material till varandra och på hjälp kan du hitta länkar till olika hjälpresurser. Om du har trångt på din skärm kan du minimera menyn på det här viset så får du bara bilder och sen kan du expandera den igen. Men jag tar och går tillbaka till översikten. Mitt på översikten hittar du kurskorten och på kurskorten finns små symboler som ibland kan tändas upp med en liten siffra. Och då betyder det att det har hänt något nytt av den typen i kursen. I den här kursen är det till exempel ett nytt anslag och en ny diskussion startad. Och du klickar mitt på kurskortet eller på rubriken för att komma in i den kursen. Längst ut i kanten här finns en att göra-lista och den listan visar från alla kurser som du är lärare i oavsett om det är arbeten du ska bedöma eller ej. Så om du vet att det är något du inte ska bedöma kan du helt enkelt kryssa bort det. Jag vet till exempel att GSU 43L, där är jag färdig med allt jag ska bedöma så jag kan bara kryssa bort de påminnelserna. Och lite längre ner här syns från de kurser du är lärare i vad studenterna har för inlämningar att göra. Och på så vis har ju du också en liten heads up och vet när det kan tänkas komma in nya arbeten. Det finns en del du kan göra för att anpassa den här översikten. Och jag rekommenderar verkligen att du gör det och att du gör det lite då och då så att du verkligen har en digital arbetsmiljö som passar för ditt arbete. Det första och kanske viktigaste är att välja vilka kurser du vill ha här. Och det gör du genom att klicka på kurser, alla kurser. Och så sätter du en stjärna framför de kurser du vill se på översikten. Nästa sak du kan göra är att anpassa hur kurskorten ska se ut och var någonstans de ska synas. Just den här kursen kommer jag att arbeta aktivt med nu i några veckor. Och då skulle jag vilja ha det kurskortet allra först så att det är det första jag ser. Och dessutom så skulle jag vilja ha det i en lite tydligare färg. Så jag gör det illgrönt och så klickar jag på tillämpa. Och då ser jag ju direkt att det är den här kursen jag vill gå in i när jag kommer in på Canvas. En del kurser har bilder och de ställer du inte in här utan det görs av kursansvarig eller lärare inne i kursen. Men det finns faktiskt en sak du kan göra för att få dem att se lite trevligare ut. Och det är att gå upp här och välja att ta bort bocken vid färgöverlägg. Då försvann den här toningen av bilderna och då tycker jag det ser väldigt mycket finare ut.